Men gud. Idag ska vi laga en specialare. Idag blir det riktig vegansk hamburgare på Svenska Vegoköket. Häng med, för det här kommer gå hettig. Svenska Vegoköket vill vi göra god vegomat. Det här vi visar vegetariska, veganska mat och måltider recept av chefen här. Så att, ja men vi kör. Vi kommer mest visa lite olika grejer. Det är bara hänga med. Och ni kommer inte bli besvikna i framtiden, för den här kanalen kommer ni hitta mycket alternativ till kötträtter. Goda, smakrika och helt underbara. Jag tycker ni prenumererar sen. Hänger med, för att vi kommer ta det här kanalen till en helt annan nivå. Eller vad säger ni då? Oh yeah! Till alla nya tittare vill jag hälsa er hjärtligt välkomna till Svenska Vegoköket. Här vi kommer visa vegansk, vegetarisk mat. Framförallt, det kommer vara snabba, enkla och mycket, mycket goda recept. På denna kanal kommer vi visa hundratals vegorecept. Det kommer vara smakfyllda och härliga rätter. Vi vill inte ha någon politiksnack här. Det får vi låta politiker sköta och de som har hand om det. Det här ska bara vara fin, härlig matsnack och positivitet. Matlagning kommer att finnas och vi kommer besöka gäster och ha massa varierande program här på denna fina vegokanal. Nu kör vi! Nu åker vi och handlar, mina damer och herrar. Torget. Börjar bli jul. Och nu ska vi alla gå handla. Rakt här nere. Det blir Coop idag. Den dyraste affären. Men vi får köra på det. Så nu har vi handlat, nu ska vi hem och laga mat. Vackra Stockholm igen. Nu går vi över här. Innan vi lagar den här början måste vi faktiskt ta ut tvätten här. Så vi gör så och börjar ta ut lite. Äntligen går vi och lagar mat, mina damer här. Idag ska vi bjuda på en Beyond. Den omtalade Beyond-burgern som vi har hört mycket om. Vi ska se hur den kommer smaka. Vi kommer steka upp den. Vi kommer byta ut osten mot en grekisk veganost. Vi kommer göra en egen, man kan säga en sambal mayo av detta. Vi kommer faktiskt byta ut pommesen med sparris. Och vad säger ni om det? Hur ofta får ni höra någonting sånt? Nu ska vi bli gröna, vi ska bli hälsosamma och vi ska njuta samtidigt. Why not? Nu kör vi! Ja, jag tänkte att vi börjar. Kör några skivor på den här. Fixa ordning såsen. Vi börjar med ta en sån. Vi bara skär. Vi kommer köra lite karamelliserad lök och lite rålök. Så att det blir härligt och gott. Så att det vi gör bara, vi kommer bara gå så och skära. Ja, en sån. Och så kommer vi karamellisera det här. Så att det blir lite tuggmotstånd, rått.
med en sötare smak av lök. Förstår ni vad härligt? Vi kan hacka dem här så vi ska karamellisera i små bitar liksom. Så det är bara att ni liksom går så. Spelar inte så mycket roll liksom. Ni ser. Ja, mina damer och herrar. Vi kommer börja med att karamellisera löken. För det tar längst tid. Den behöver ligga och få ut all sötma och såna här grejer. Det vi kommer börja göra är att vi kommer gå i med pyttelite vodka. Då undrar folk varför. Jo, det undrar jag också. Men det känns så här. Lite vodka ska vara bra för löken. Så. Och så går vi i med löken. Så där ja. Vad kan vi göra mer? Jo, vi kommer gå in med lite olja. Då tar vi en vanlig neutral olja. Tar solros. Och lägger i lite. Så. Och det här ska få karamellisera nu i rätt så hög värme till att börja med. Sen mellanvärme. Jag tar tillbaka det. Det ska ligga på mellanvärme hela tiden. Så, jag ska öppna den här, testa den här faktiskt. Så. Vegansk mayo. Det är alltså ingenting. Jag har inget ägg, inget smör, ingenting. Jag ska testa första gången faktiskt. Och se om det smakar mayo. Wow. Helt ärligt. Helt ärligt. Jag kan inte se skillnad på det här och riktig mayo. Det är helt sjukt. Nu börjar vi på såsen i alla fall. Medan löken karamelliserar. Okej? Okay? Ja, mina damer och herrar. Jag tänkte att kommer börja, egentligen kan man, om ni har en sån här vitlökspress, kan ni liksom, ja, så här öppnar jag en vitlök. Jag skär bort sidan här, här, sen är det bara att dra bort istället för att folk gillar att pressa den här hela tiden. Pressa den, pressa den. Och grejen är så här, säger man till fel person, pressa den här löken så där. En dag kommer någon, kanske någon ung eller någon person bara råka pressa den och skära upp hela sin hand. Så man ska vara försiktig med att först ha den så och pressa bort. Men jag föredrar, jag skär bort sidan här, här. Och sen bara får man bort skalet direkt. Så här. Jag älskar vitlök så jag kommer gå in med 5 stycken i själva såsen. Hacka där små bitar bara. Det spelar inte så stor roll. Det jag gör först, mina damer och herrar, i med vitlök. Sen går vi i med stjärnan i rätten. Vegan mayo. Eller vad säger ni då? Oh yeah! En matsked. 2 matskedar. Så mina damer och herrar. Dags för en annan stjärna. Sambal oleg. Flesta använder sriracha. Sriracha. Mayo gör sriracha. Vi gör en sambal mayo. Man måste experimentera lite nytt här. Så att vi kommer gå in med cirka, jag gillar starkt, men det här är upp till er. Vi går in med 1 tesked. 3. Ja, 4 teskedar, 5. Vi går in med lite svartpeppar. Vi går in med lite citronpeppar som för lite frisör. Så. Åh, lite Felix. Liten touch för att få lite söthet. Lite ketchup. Cirka en matsked eller en och en halv matsked. Lite salt. Så mina damer här, då gör vi som jag brukar. Jag börjar prata lite skånska och mixa ihop det här till en härlig smak av och se om det behövs något. Mm. Nice. Vi lägger in chili mayo, mayo, sambal mayo i kylskåpet, låter den stå lite, blir lite kall. Vi kommer börja laga den gröna pommesen nu.
I med lite olja. Ni som tycker det var mycket, peep you. Hey! I med pommesen. Den gröna pommesen från himmelriket av den gröna floden av Amsterdam. Och vikingaarvets forntida juveler. Vi låter de här steka ihop. Och vi återkommer snart. Såklart. Lite svartpeppar. Lite salta juice. Vackert. Pommes done. Karamelliserade löken done. Mina damer och herrar, dags till det så kallade köttet. Varm panna, olja. Vad kommer vi göra? Beyond Burger, växtbaserat. Ingen gluten, ingen soja, riktig vegan. Mer kött än någonsin. Nu ska vi testa om ryktet stämmer det här. Så att vi lyfter över den här så här. Så. Nej, jag orkar inte mer. Nej, men jag orkar inte när det blir sådär. Ja, men nu ska vi vara lite proffsiga, va? Så, sticker upp det här som vanligt kött. Och krydda till det lite. Vi kommer gå in med lite flytande buljong. Och lite maggi. Lite vitpeppar. Lite svartpeppar. Ja, det blir lite mer än vad vi skulle ha. Men, det behöver vi inte ha på andra sidan. Lite salt. Så. Nu ska det här få bada ihop. Vi tar en trasa. Håller det okej? Så. De här går faktiskt fort. Jag är en sån person. Jag kommer nog vända kanske två gånger. Så det här är inte vanligt kött. Det här är, ja, det är något annat. Så att vi sänker värmen. Och låter den rulla lite. Lite salt. Lite mer maggi. Smak. Så. Tyvärr hade de ingen vegan, alltså special, den fina brioschen. Så vi fick ta den här lite tråkigare. Värma upp dem lite. I samma olja som har varit sparris. Så får lite nice sparrissmak. Okej, mina damer och herrar. Nu kommer vi faktiskt börja med det roligaste av allt. Så vi kommer lägga den här. Sambal majon. Så. Och den här är riktigt specialare. Så den här har ni aldrig smakat, mina damer här. Lägger lite så. Vad vi kommer göra nu är att vi lägger på krispig lök. En röd. Så. Fint. Vi kommer faktiskt lägga den karamelliserade löken på rödlöken. Så här ska det se ut. Mina damer och herrar. Jag kan säga till er, det blir inte bättre än så här. Nu kommer vi gå i med en sån här. Kolla in det här. Om inte det här är kött, vad är kött? Vi lägger den fint här. Så. Det vi kommer göra nu, vi använder oss av den här fina grekiska osten.
Så vi lägger på så här bara. Det blir jättefint. Och den här har jättegod konsistens. Smakar nästan exakt som fetaost. Vad gör vi då? Vi går in med nästa. Sån här. Så att den här kommer vi lägga på så här. Och vi kommer ta sån här. Våran speciala mayo. Lägger extra på det här brödet. Så. Vi ska inte ens pensla in det här. Det här ska få rinna ut själv. Är det något som saknas, tror ni? Ja, visst. En sekund. Det kan inte vara vegan utan lite grönt. Så vi lägger på lite grönt på den här. Så den klistrar sig fast. Detta är mashe småblad med en lite nötig karaktär. Så det här kommer bli jättegott. Jaha, vad gör vi då? Den här ska gå på här. Fint. Så. Till pommesen kommer vi ha lite mayo. Våran hemmagjorda. Sprinkla lite chiliflakes på den. Så blir det vackert. Nej, men gud, kan jag bara säga faktiskt. Nej, men gud. Eller vad säger ni då? Grön pommes i gjord av form av sparris, en hemmagjord sambal mayo vegansk. Detta kött är inte kött, men smakar exakt som kött. Så vad säger ni om det då? Behöver ingen ost. Vi tar en sån där fräsch ost. Det är klart en riktig burre. Ni vet själv hur det smakar. Jag behöver inte säga något. Hälsa när jag kommer säga en riktig burre bla bla. Det är självklart. Men this channel is vegan and vegetarian. Med inriktning på vegan. Så att nu har vi vegansk härlighet för de som faktiskt vill testa något nytt. De som inte äter kött eller bara vill, ja, njuta. För man kan njuta av olika grejer i livet. Så är det bara. Kolla de härligheterna, mina vänner. Ja. Då kan vi doppa det här. Testa. Så. Wow. Folk vill ha en flottig burgare. Folk vill ha en fräsch burgare. Den här har både och, kan jag säga. Vi ska se om det går att skära upp den här. Kolla köttet. Oh, kolla saften här. Kolla saften. Ska vi smaka då? My god. Wow. Ni måste pröva det, jag ber er.
Oh, I knew you would call back. You must be missing me so bad. When you left, you said that I don't deserve you, but I can see that you don't wanna lose what we had. Oh, you're the one that I need. Let's just sneak in slow and just breathe. Loving someone is not easy, you know, but it makes us feel alive. So we go with the flow. Just love me harder, have no mercy on me.